kära vänner, då är vi på årets jultradition nummer ett i Danmark. Och det är drottning Margrethes Snedronningen som hon då har gjort koreografi och kostym. Och La La Land har gjort musiken. Och jag är här och njuter. Så att vill ni ha en riktig jultradition så är ni välkomna till Tivoli och se på Snedronningen. Jag har även köpt en fluga här på Tivoli. Nisseband heter det. Jag är väldigt nöjd med Nisseband. Så att Nissebandet får 5 och Snedronningen får 5. Häng med!